Hallå allesammans och välkomna tillbaka till en ny video på Fotbollssnack. Idag är jag Alexander här och idag ska vi prata allsvenska transfers. Vi har redan gjort en sån här video med lite europeiska värvningar och det kommer säkert komma några till med både allsvenskan och Europa, för det är mycket som händer nu i januari. Och jag tänker att vi kör igång direkt med Paulinho, 33 år gammal, som anländer på en free transfer till Hammarby. Paulinho är såklart inget nytt namn för oss som har följt allsvenskan. Han har ju tidigare representerat BK Häcken så sent som i oktober, men flyttade då till Israel och skrev på för Hapoel Be'er Sheva. En klubb som han inte representerade i ens en minut för det kontraktet då som han skrev på, som skulle börja gälla i 1 januari, och så har nu knappt gått en månad innan han bröt sitt kontrakt där. Såklart tråkigt för honom, men det är ju en perfekt spelare att plocka in för Hammarby. En väldigt duktig spelare som levererar poäng till en väldigt hög grad. Och Hammarby har ju redan en väldigt stark offensiv. Och där vi har sett då Nikola Djurdjic lämna, så såg man till att plocka in Paulinho, även om kanske inte är riktigt samma typ av spelare. Paulinho gjorde ju så sent som 2018 26 poäng på 27 matcher. Och han gjorde 14 poäng på 21 matcher för Häcken 2019-säsongen, då försäsongen. Så att det är ju klart att han har det fortfarande, den 33-åriga brasilianaren. Så att det är ju en otrolig kvalitet Hammarby får in med den här värvningen. Samtidigt så är statusen på honom lite okänd fortfarande, med tanke på att han har dragits med någon knäskada. Och det får vi se hur de hanterar det. Men det är ju åtminstone i alla fall två månader, lite drygt två månader, tills säsongen drar igång i allsvenskan. Och det är väl då Hammarby förväntar sig kunna få ut som mest av honom. Så att det är såklart, det finns tid där för honom att komma i form och riktigt komma upp till den nivån vi vet han kan. Men om man tittar då på hela scenariot med åldern, spelartyp och hur han kommer in i det här laget, så sätter jag 4 stjärnor på honom. Och det är förmodligen den starkaste 4-stjärnan vi har satt i någon av den här typen av videor. För att det är så snudd på 5 stjärnor som det bara går, men det landar ändå på 4. Då går vi vidare till Helsingborg, som har värvat in Erik Figueroa. Mittback, har tidigare spelat i allsvenskan, men framförallt i superettan. Har ju tillhört klubbar som till exempel AFC Eskilstuna och Brommapojkarna. Det är ju kanske inte riktigt den här typen av värvningar som får en att verkligen gå igång på allsvenskan. Det känns som en ganska medioker värvning av Helsingborg. Det är otroligt svårt utifrån veta vilken situation Helsingborg sitter i, hur deras ekonomi mår för tillfället och vilka spelare som är intresserade att skriva på för Skåneklubben. Men det känns som att Helsingborg borde kunna locka till sig starkare namn än Figueroa. Jag tycker att det här är ett för dåligt namn, ett för dåligt kvalitet på spelare för att komma in i en allsvensk klubb som behöver plocka in en till mittback. Det här känns inte som den förstärkning som Helsingborg behöver för att undvika en nedflyttningsstrid som de hade förra året och cementera sig som en mittenklubb innan de börjar arbeta sig uppåt. Dock det som talar för Erik är ju att han har spelat under Olof Mellberg tidigare i Brommapojkarna då, där när Mellberg var där och de gick upp till allsvenskan tillsammans innan Mellberg lämnade klubben. Figueroa är ju uppenbarligen en spelare som Ulf Mellberg har koll på, även om han då har spelat det senaste året i Chile. Det talar ändå lite för honom att han vill få in honom. Han vet vad han får. Han vet att han kan få ut det bästa av 29-åringen. Med allt det ihopräknat så sätter jag 2 stjärnor på den här övergången. Då går vi vidare till en lånvärvning av Malmö FF som satsar på att ta guld i år. De har förstärkt truppen med Isak Kiese Thelin, 27 år gammal, såklart ett välkänt namn. Han har ju spelat tidigare i landslaget, men är väl kanske mest känd för sin tid under U21-EM. Har ju tidigare representerat Malmö innan han såldes till Bordeaux. En spelare som Daniel Andersson vet vad han kan få ut av honom. Han vet vilken nivå han har. Har ju bevisat sig i perioder ute i Europa, bland annat under hans tid i Vasslan Beveren. Den gjorde 19 poäng på 25 ligamatcher. Dock så har den senaste tiden varit tung för Kiese Thelin, där han på de senaste 18 månaderna inte gjort ett ligamål. Har ju spenderat den tiden i Bayer Leverkusen och Anderlecht. Bayer Leverkusen såklart är väldigt tuff klubb att komma till. Betydligt högre nivå än belgiska ligan, och samtidigt så är Anderlecht, det är inte den klubben som har mest ordning på allting just nu. Vi får se vad Kiese Thelin kommer i för form. Han är ju på så sätt mitt i säsongen när han anländer till Malmö FF. Men samtidigt så är det kanske inte mål Malmö förväntar sig mest av honom, utan det är ju att hans tydliga kvaliteter i att förbättra sina spelkamrater runt om honom.
Det talar ju ganska väl för honom när Marcus Rosenberg har lyft honom som den spelaren han tyckte mest om att spela bredvid. Så det är ju det de förväntar sig, att få ut av honom, att han ska förbättra spelarna kring sig. Kanske få en Antonsson eller Molins att prestera bättre. Eller beroende på hur Jon Dahl Tomasson ställer upp sitt lag, om han får yttra bredvid sig eller en annan anfallare. Så att helt klart en väldigt hög kvalitativ värvning. Samtidigt så är det ett lån som eventuellt kan avbrytas i sommar. Där då Anderlecht kan kalla hem honom om de får in ett bud som de är villiga att acceptera. Men det hela då så blir betyget 4 stjärnor. Kanske någon svag sådan, men ändå en väldigt bra spelare för Malmö att plocka in i en bra ålder på bara 27 år. Nästa övergång är också en låneövergång och det är Svante Ingelsson som har anlänt till Kalmar FF som han tidigare har spelat i. Han ägs ju för tillfället av Udinese och spenderade höstas i Pescara som var en misslyckad låneperiod för honom. Är ju bara 21 år gammal och har ju spenderat en tid ute i Italien. Han har ju säkert förbättrats som spelare under den tiden. Det är en högre nivå på ligan, en högre nivå på lagen och träningarna är ju säkerligen också på en högre nivå. Så att han har ju säkerligen förbättrats som spelare sedan han lämnade Kalmar. Och det är ju en spelare som Kalmar känner väl till och har ju säkert följt hans utveckling ute i Europa. Han har ju haft lite kämpigt med skador som har satt honom i en situation där han varit nära att bryta sig in hos Udinese. Men inte riktigt fått ihop det som helhet. Han har ju inte fått den speltiden han har behövt för att ta det där nästa klivet. Det är väl kanske det Udinese hoppas på, att han kan komma till Kalmar, spela en full säsong. Och verkligen komma igång ordentligt, få massa matcher i benen och ta det där nästa klivet som han behöver ta. Samtidigt måste jag ifrågasätta övergången lite från Kalmars sida. De har ett väldigt starkt mittfält, jag skulle påstå att det är den starkaste lagdelen som de har. Och att då värva in en till mittfältare som visst kan förbättra det hela. Men samtidigt så känner jag att det finns andra lagdelar som Kalmar mer desperat behöver få in spelare från. Sen är dessutom så är han inte en spelare som har levererat speciellt många poäng. Han har misslyckats i alla sina seniorsäsonger att göra mer än en poäng per säsong. Så att det kan vara svårt för honom att verkligen sätta något avtryck på det här Kalmar som har haft det kämpigt i flera år med sina ekonomi. Och speciellt då förra säsongen där de var väldigt nära att åka ur Allsvenskan och överlevde på kval. Men samtidigt så är den en spelare med väldigt stor potential. Och av den anledningen sätter jag 3 stjärnor. Nästa värvning är Kalle Holmberg, anfallaren som har anslutit till de regerande mästarna Djurgården. Har ju tidigare representerat IFK Norrköping, eller kommer därifrån. Men tidigare representerat även Örebro i Allsvenskan. En duktig anfallare som så sent som 2017 vann Allsvenska skytteligan. Men har sedan dess inte riktigt nått upp till de nivåerna. En spelare som vi redan trodde hade lämnat Allsvenskan. Eller som jag trodde skulle redan ha lämnat Allsvenskan för något år sedan. Och speciellt nu när kontraktet gick ut så såg jag det som det kanske bästa situationen för honom som 26 år gammal att testa på att gå ut i Europa. Men uppenbarligen fanns inte riktigt intresset där. Eller så kunde Djurgården övertyga honom tillräckligt mycket för att skriva på och stanna kvar i Sverige. Han är ju en väldigt mångsidig anfallare som jag förmodar kommer agera främst backup till Emir Kojovic när Djurgården ska slåss om att både behålla Lennart men även att nå ut i Europa. Samtidigt så vet vi att han kommer klara av att spela bredvid Kujovic eller kanske lite längre ner på planen beroende på hur Djurgårdens tränarpar väljer att ställa upp sitt lag. Det är svårt att anse att han skulle vara en uppgradering från Boja Turay som har lämnat då såklart, som var inlånad tidigare. Men samtidigt så är det en väldigt duktig anfallare. Kanske kan lyfta offensiven som helhet med sitt lite mer uppoffrande spel än vad kanske just Boja Turay visade upp. Kim Bergstrand och Thomas Lagerlöf har gjort tydligt att de har följt honom länge och vet vilka spelare som de får in, så att det talar ju väldigt mycket för honom. Och att han är en spelare som är lite mer mångsidig också, kan vara användbart att ha för Djurgården när de ska slåss på flera fronter. Av den anledningen så ser jag inget annat alternativ än att sätta full pot 5 stjärnor alltså på den här övergången. Och då är vi framme i den sista övergången som är Ebenezer Afori som går till AIK. Kommer senast från Stuttgart, eller
kommer från ägaren Stuttgart, men har ju senast spelat i New York City i MLS. Är ju bara 24 år gammal och har ju redan representerat AIK i drygt 100 tävlingsmatcher. Han kommer ju från två säsonger i MLS där han kanske inte gjort det största avtrycket i New York City, men samtidigt så har han representerat klubben i nästan 50 matcher. Så att han har ju fått speltiden, visat att han håller i alla fall för att vara en del av laget. Det är en väldigt duktig mittfältare som även kan spela ytterback. Ser honom som ett bättre allround alternativ än Enoch Kofi Adu som förväntas lämna AIK, och kan ju bidra till att luta om detta AIK till mer offensivt. Rickard Norling har ju fått i uppgift att efter både supporterna och ledningarna tappat intresset för hans riskminimerande spel, så har han ju fått i uppgift att ställa det offensivt, och jag tror att Ofori kan vara en väldigt viktig nyckel i det, att växla om det här mittfältet och ställa det lite mer offensivt. En väldigt duktig spelare som kan få ut mycket av sina spelare bredvid sig, och även individuellt kan han utmana de absolut starkaste lagen i Allsvenskan. Så att en väldigt duktig och kvalificerad värvning för AIK. Bara 24 år gammal då, som nämnt tidigare. Så att han är i en bra ålder där han borde prestera på absolut topp. Och sen eventuellt har ju ett försäljningsvärde för AIK beroende på hur väl han presterar de kommande åren när han har skrivit på ett treårskontrakt. En viktig värvning också ur det perspektivet att AIK har ju haft det lite stökigt utanför planen, och det känns som att den här värvningen av Fori, och kanske om något namn kommer in till, kan hjälpa till att skapa lite lugn nu när AIK ser fram emot att få vinna Svenska Cupen, eftersom de är ute efter Europaspel. Men såklart vill de ju även vara en klubb som är med och slåss om allsvenska guldet. Det var de värvningar jag tog upp för den här videon. Vill ni se fler sådana här värvningsvideos, kommentera jättegärna det i kommentarsfältet. Glöm inte att gilla den här videon om du tyckte om den, och prenumerera dessutom. Vi är otroligt nära att nå 10 000 prenumeranter. Tack så mycket för att ni har tittat på den här videon, så ses vi snart i en ny video igen. Hej då!